Men god dag, jag tänkte att vi skulle ta och kika lite grann på det här med att optimera saker och ting. Fast på ett litet mer praktiskt sätt. Så det jag har gjort är att jag har startat igång en liten webbserver och eh, nu ska vi ta och se om vi kan optimera det här lite grann. Så här ser webbsidan ut. Eh, som du ser så är jag på en lokal virtuell maskin som jag kallar för Debserver. Om vi tittar på hur HTML-koden för den här ser ut så HTML-filen, om vi börjar där, den länkar in en stilmall. Okay. Stilmallen, den hämtar in en reset.css, en base.css, en font.css och en kolumn.css. Här ligger alla de CSS-filerna som gör lite olika saker. Vi har en reset här, vi har en font, vi har rätt många olika saker i min stilfil. Istället för att göra på det här sättet som resulterar i en fil för Style CSS och sen har vi två, tre, fyra, fem. Så fem stycken CSS-filer har vi i den här. Vi kan förenkla det här en hel del genom att helt enkelt ta innehållet i resetten, kopiera in den till Style Sen tar vi innehållet i Base. Kopierar den. In i Style. Sen har vi fonts, Kopierar det där. In i Style. Och slutligen så har vi kolumn där vi kan kopiera det där och lägga in i Style. Så det här var de sakerna som fanns så nu kan vi ta bort alla andra upp till de här andra. Så där, vän av ordning så vill jag ju ha importen av stilmallen längst upp. Så jag tar och flyttar upp den dit. Så, nu har vi minskat ner antal resurser för en hel del. Om jag sparar filen, hoppar till webbsidan och reloadar den så ser det ut på precis samma sätt. Jag har bara beskrivit CSS på ett bättre sätt. Men det finns mer saker vi kan göra. Jag anropar en CDN här för att hämta hem typsnittet Roboto. Jag tänkte bara visa hur vi kan göra det där på ett mer effektivt sätt också. Jag kopierar den länken. Hoppar till min webbläsare. Och klistrar in länken. Sådana här länkar har vi sett förut. Vad är det som döljer sig bakom de här länkarna? Jo, här finns helt enkelt fonten som jag vill använda mig av. Om jag scrollar ner lite grann här så hittar jag exempelvis latinfonten för det här. Den här fonten har en fontface. Vi är vana vid det. Och den har en source. Det jag gör är att jag tar och kopierar hela det här stycket och klistrar in i min stilmall. Det här är en flerstegsraket vi börjar från början. Jag vill inte gå ut på internet för att hämta hem mitt typsnitt så jag kopierar länken till fonten. I webbsidan så tar vi återigen och klistrar in länken vilket gör att jag laddar hem fonten. Vi kan väl ta fonten jag precis laddade hem. Den bör ligga i Hämtade filer. Vi tar och klipper ut den där fonten och skapar mig en ny mapp som jag kallar för fonts. Och i den mappen lägger jag mitt fonttypsnitt. Jag tar och byter namn på den till Roboto exempelvis också. Så förut så laddade vi hem en font från internet. Nu har jag gjort mig en fonts mapp och I den här fonts mappen så ligger helt så olika en woff fil istället. Så vi tar och stänger av den där och så gör vi den förändringen även i CSS. -en. Så i mappen som heter fonts finns det någonting som heter robotto.woof. Unicode Range. Vi kan ta bort det där om vi inte tycker om det. det information om vad som finns för fonter här. Så min body använder mig av robot fonten som finns som font family och fonten definieras här uppe. Strålande. Vi sparar och reloadar sidan. Jajamensan, sidan ser exakt likadan ut och anledningen är ju den att istället för att använda oss av, vi kan ta bort den här. Såklart, vi har ju definierat våran egna font. Jag tar bort den där och eh, sidan. Jajamensan, den ser ut precis som den borde göra nu. Eh, det som vi har gjort är att istället för att använda oss av Google-fonten så har jag lokalt laddat ner woff filen och helt enkelt gör det där. Så nu har vi förbättrat den här en hel del. Alla de här filerna som vi förut använde, de kan vi ta bort. Så delita den. Och delita fonten. Kolumn kan vi ta bort. Base kan vi ta bort. Så! Jag har förbättrat det här en hel del. Men vad har vi kvar? Vi har faktiskt de här bilderna. ProfilePicture.png Jag tänkte vi skulle ta och ge oss på något så lustigt som att använda oss av en Base64-kodning. I alla fall på den första bilden. Det här kan jag göra på en webbsida som heter Base64 Image Encoder. Så jag tar och hoppar dit. Här har vi under Images har jag min Profile Picture. Den där vill jag Base64 Encoda. Så jag drar bilden till webbsidan. Här har vi den. Jajamensan. Show Code. Jag hade en originalbild som var 40 det 3 kilobyte stor och eh, konverterad med hjälp av Base64 blev den 57. Så inte mycket förbättring men å andra sidan en del försämring. Jag kopierar koden som ser ut på det här sättet. Och eh, det där ser ut som en trevlig gård. Vi kan väl kopiera allt det där. Copy på den där. Hoppar till webbläsaren. Och eh, som Data Source ska vi inte längre ha Profile Picture. Utan nu trycker jag Ctrl V. Och pastar in den lilla Wall of Text som blev av det där. Jag kan väl spara filen också så att det blir i alla fall lite läsbart. Eh, en endaste ganska liten bild har vi valt att Base64 koda. och... Eh, Vet inte riktigt hur läsbart det blev men dokumentet bör se likadant ut jag har reloadat så nu är bilderna som vi använder oss av Base64 encodade. Vi kan se på den långa harangen här borta att eh, jag har Base64 kodat bilderna och eh, alltingen ser ut och allting funkar precis som vi är vana vid med den lilla lilla skillnaden att sidan blev i det närmaste helt oläsbar. Men vi har lyckats i alla fall att Base64 koda en bild så vi kallar det för bra. En annan grej som har med komprimering att göra så jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på är ju det faktumet att vi kan använda ZIP som standard. Om vi tar och tittar på våran webbsida. Jag högerklickar och inspekterar den. Under Network. Kör en Reload på sidan. Här har vi min indexfil som jag tittar på. Här ser vi vilka Response Headers vi har fått tillbaka ifrån den här. Jag kan se allt om hur den här eh, trafiken fram och tillbaka går. Men jag vill slå på stödet för att sippa eh, ihop saker också. Jag loggar in på min server. Hoppas att inte texten är alldeles för liten. Det jag vill göra nu är att säga A2 Enable Module. Och modulen som jag vill lägga på är modulen Deflate. Så jag säger A2 Enable Module Deflate. Trycker på Enter. Enabling module deflate. Jajamensan. Vill du starta om din server? Jajamensan. System control restart. Apache 2. Så där. Vi såg hur det såg ut här och det vi letar efter inte står gzip någonstans här. Jag reloadar sidan. Vi tittar återigen på den och ser mycket, mycket riktigt. Den här gången har vi slagit på gzip så Content Encoding är ett zippat format. Så nu sker all överföring mellan klienten och servern med hjälp av ZIP-filer. Så nu är våran server en hel del mer effektiv än vad den var förut. Inte bara servern, webbsidan i sig är mer effektiv än den var förut. Så de förändringarna som vi har gjort är att vi har tagit och alla CSS-filer, bakat ihop dem till en CSS-fil. Bilderna har jag Base64 kodat, gjorde två stora skillnader. Bilderna blev större i byte räknat och koden blev mindre läsbar. Jag vet inte om det slår igenom att jag kanske inte gillar riktigt Base64 kodning men nu har vi gjort det i alla fall. Nu har ni sett hur horribelt det, det ser ut när man har Base64 kodat någonting. Det var det jag ville visa. Tack för mig.